Så återigen, ett viktigt steg i evenemangsprocessen är att planera för säkerheten. Och nu har jag laddat hem blanketterna som finns i It's Learning, men det finns även på polisens hemsida. Det kommer visa hur man klickar sig fram där. Så när det gäller tillståndsansökan. Så att när det gäller säkerhet och säkerhetsguide för evenemang så är det viktigt att tänka på det. För annars så kan man bli åtalad för, ja vadå, till exempel vållande för annans död. Vi säger att du har ett evenemang och så börjar brinna. Och så har du inte haft en tillräckligt bra säkerhetsguide eller brandföreskrifter och koll på det. Och människor brinner inne. Då blir man åtalad för vållande till annans död då, som arrangör. Vilka råkar ut för det för ett tag sedan? Göteborg, kommer du ihåg det? Nej, det kanske var långt före er tid. Det var i mitten av 90-talet. Det var en brand i Göteborg där, en diskoteksbrand. Det var för många personer i lokalen samtidigt med för dåliga utrymningsvägar. Och de brann inne där. Så det är jätteviktigt att tänka på sådana saker. Det är viktigt att tänka på scensäkerhet. Jag minns jag var en gång på Arvika-festivalen då, för en massa år sedan. Ja. Nu ringer mitt lektion, det är bra att ha lite autentiskt så vet att de här genomgångarna har det helt autentiska. Bra! Jo, Arvika-festivalen, då var jag på ett band som heter Slayer. Någon som vet vilka det är? Nej. Nej, men ni kanske hör av namnet att det är en dödsmetallband då. Och jag var ju dum och ung och dum. Jag ställde mig naturligtvis längst fram där på Slayer. I publiken. Vad händer då? Jo, men då blir du pressad mot ett staket. Det var sån tryck där som man kunde inte ta sig därifrån. Så att där måste en arrangör tänka till exempel på publik, om säkerhetsvakter, om hur de ska gå tillväga för att det inte ska bli så tryck så att det blir ihjälklämd längst fram. Det har hänt också om yngre tjejer till exempel ställs längst fram och det blir för överdrivet tryck, då kan man klämma sig ihjäl. Så att sånt där är viktigt att tänka på, hur man utformar scenen och sådana saker. Så jag ska visa lite, här har vi en guide och den här finns på It's Learning, säkerhetsguide för evenemang. Och det har Rikspolisstyrelsen och Räddningsverket tagit fram. Riktigt bra. Säkerhetsevenemang. Behöver inte läsa ord, nu ska jag visa lite grann, läsa en sån här fil. Ni ska naturligtvis inte läsa hela pdf-filen, den är överdrivet lång. Jag ska lära er nu redan i tidig ålder om hur man läser större texter, alltså skumläser större texter, så ni får studieteknik. Man börjar alltid med att läsa en sida i första kapitlet. Av alla kapitel. Och försöker sammanfatta det med nyckelord, nyckelbegrepp och säga vad handlar kapitlet om? Vad kan det handla om? På olika sätt. Och försöker sammanfatta det. För man börjar inte direkt med att läsa som en skönlitterär bok. Alltihop på samma gång. Utan man läser steg för steg. En sida i taget. Kanske en sida då på kapitel 1. Planering. Man läser en sida säkerhetsplanering syfte. Sen läser man en om evenemangets faser. En sida om beredskapsprocessen och säkerhetsplan. Och så försöker sammanfatta med nyckelord. På det sättet. Då bör kanske man läsa 10 sidor av en fil som är 200 sidor. Och få ett hum om vad den handlar om. Och den här guiden handlar ju om olika huvuddelar. Dels om planering av säkerheten, säkerhetsplan. Det är till exempel i militären att man har olika beredskapsplaner. Man har code i USA, så har man DEFCON heter det ju. Och då kan man ha från grön upp till röd nivå eller 5 nivåer, beredskapsnivåer. Så har ju även en polis också. Det gör man även på ett evenemang, så har man olika beredskapsnivåer. Kapitel 2 handlar om vad man har för ansvar, alltså juridiskt ansvar. Det är om man kan bli åtalad eller inte då, om det går fel. Alltså det handlar om vad man är lagligt ansvarig för och inte. Så att man kan bli åtalad om man gör fel. Till exempel vållande till annans död, vilket är inte vanligt men det förekommer. Det kan även vara andra skador, alltså kroppsskador och sånt där man gör sig skyldig till. Eller andra saker, personuppgiftslagen, vi säger att man otillbörligt registrerar alla människor som går dit och inte hanterar de personuppgifterna på rätt sätt, då gör man sig skyldig mot personuppgiftslagen och sånt, va? Så att det är viktigt att veta om. Organisering av personal är nästa del här, och det är så här, hur organiserar man sig personal för att vara säkerhetsmedvetna, utbildning i säkerhetstänkande. Till exempel
utkastare och inkastare för ett evenemang måste vara säkerhetsbildare tillsammans med säkerhetsvakter och även sådana då som står som vakter vid scener. Det är jättevanligt. Hur ska de göra för att hålla publiken under kontroll? Och hur ska det gå till? Framförallt vid sådana här rockkonserter. Sen då så är det evenemangsplatsen. Handlar kapitel om vad finns det för krav på evenemangsplatsen? Är det inne i en byggnad? Är det utomhus? Hur ska man se på säkerheten där? Finns det terroristhot till exempel? Mycket nu när det gäller anordnande av större evenemang, men även mindre, det är att bedöma hotet om terrorism. OS i London då, som ska vara nästa år, sommar-OS, de håller på nu för fullt om att göra säkerhetsplaner om terrorismhot. För att London har ju råkat ut för terrorism, det har även Sverige gjort på en marginell skala, tunnelbanebombningen i London 2005 tror jag var. Så de har råkat ut för det. De håller på nu att ha planer hur motverkar vi terrorism på olika sätt. Sen är det kapitel till exempel om scenens utformning. Om man har en sån. Entréer och utgångar, utrymningsvägar. In- och utspark där. Campingen. Kan det ju hända massa saker på om det är en sån typ av festival. Här till exempel kring aktiviteter. Säkerhetsplaner gäller hur man hanterar avfallerna som blir en stor grej. Ljud och specialeffekter så inte för hög ljudvolym. Så att man blir skyldig till massa tinnitusskador på människor. Vilket det bryts mot ganska ofta, men decibelnivån får inte vara alldeles för hög, men det är den oftast ändå. Ja, sen är det mer det om tillgänglighet, publik, artister, massmedier. Vi ser att den är ganska stor här. Säkerhetsarbete under pågående evenemang, beredskap inför allvarliga händelser, bilagor. Nu är det så att egentligen, det är 18 kapitel här. Ni ska inte läsa den här filen, hela den här filen. Ni ska läsa kanske första sidan i varje kapitel. Om ens det. Bara skumma igenom och framförallt till exempel titta på bilagorna här. För att det här är en väldigt stor fil. Så den här filen ska ni inte läsa fullt ut. Men den här innehåller det mesta man måste tänka på när det gäller säkerhetsarbete. Det ni ska göra, det är att lämna in en fiktiv, alltså en låtsasansökan hos polisen om ett typ av evenemang. Då får ni välja ett valfritt evenemang och skriva i en blankett vad ni skulle skriva för att få tillstånd då. Och kanske är det så här att om ni vill så, jag tror jag har kontakt på polisen som ni kan få hit som gästföreläsare eller sånt här. Men jag vet inte om vi kan få hit nu innan jul, men sen efteråt då, om evenemang. Så det ska jag försöka med, det kommer jag på nu. Nu ska jag visa den här PDF-filen som ni ska skriva i. Men, så nu sätter vi. Så med andra ord så är det två saker nu. Dels skriva klart om evenemangsupplevelsen upp till en sida. Och dels gör en fiktiv, alltså en låtsasansökan om säkerhetsarbete för ett evenemang. Jag ska visa er blanketten.